Jag som alltid ska hålla på och försöka vara smart när jag skriver och skriva massa teman och skit, och när man egentligen bara, man är bara en idiot, och det är väl bara att stå för det. Men hur blir man det egentligen? Det är väl för att man har hört vissa saker, typ som att snälla pojkar får inte kyssa fina flickor. Det man hört, säg jag växte upp och blev en riktig fattig. Vad säger du? Få ner mig på jorden igen, för jag kan inte bagga runt och tro att jag är bäst. Det ser gigant i lagen och det är normalt. För jag menar man, är det lindrigt eller gravt? Det är fel på hamn, ingen botemedel. Sluta stilla inombords för felet. Lyckas alltid sätta min fot i klaveret. Chicky chicks, de ser när jag rullade upp, ingen kondom. Lockade aldrig någon gummi crunch under min glas. Har jag aldrig något underlägg, samma princip. Så jag tar av mig min gummikeps. BS, vad är det med låten? Tänker efter ibland och du vet att jag gråter. Det sväger, det är skammigt. Det tio budord är någonting, någonting. Och seven är gratis. Och hur fan är det? Okej, det där var inte så jävla pust. Det är inte en snäll kille, men jävlar, den bitter nollänning. Finns alltid något att klaga på. Om sedapscenen eller elpriset, det är klart jag är på. För så är jag visst en riktigt renodlad pessimist. Min styrka jag fått från morsan, som aldrig någonsin backar att jag nästan aldrig är där. Måste jag fått från farsan, aldrig någon nytt idag. Så jag sitter kvar i ett 90-tal. Först är kvarn formaliga, sätt att varna barnen. För han som blev för bra blev fucking galen av det. Vilken tid somnar ni runt? Visst kommer du lägga dig ner, men kommer du någonsin, någonsin komma dig upp? För ni har sovit alldeles för länge på mig. Men fan, det här kan ju bli skitbra. Jag hade kunnat vara rik. Om jag var din rik pojk, na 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 na. Det vore skitsoft. Skumpa villa, viga p-bilbåt. Men utan någon silversken blir man bara en byboy. Skit dit, kommer det aldrig vara mun på snoppen. I grund och botten ligger här på träffande kum på toppen. Lugn kompis, får skriva klart. Oh shit, vad bra. Som sagt, en skum snubbe. Den här ungtuppen har putsat fjärden av sin lunchrushen. Nu letar han en hönsgård och går dumt i. Och en kakaduba som blir lite sprutt i. Yeah. I don't think it's going to be so bad. What's this? What's this?